Ja, Jan-Erik, hur känns det nu att vara med på den stundande filminspelningen här då? Det är inte utan att man är lite nervös, som vi säger. Du har varit länge i landet. Precis. Men det skulle bli väldigt intressant att få deltaga i denna... Det ser fint ut i... Jo ja. Inga vita mungipor. Det är ungefär som Robert Redford. Ja, vad bra då. Så då, då kan man säga att jag är beredd. Ja. För stundande. Film. Filmarbetare. Till detta lilla hotell. Eller hon med klappan där. Är du sminkad på Malmö i Malmö teater någonting eller? Nej, jag kommer från teatern, men jag är på TV just nu. Jaha. Jag kommer från teatern. Jag ska söka. Ja, ja. Det är lite skillnad på teatern. Jag kan tänka. TV, den heter smink, va? Man behöver vara väldigt försiktig. När jag först kom så här ut på teatern så är man ju van med att... Ja. Finns gropen nu. Och blänk och... Min trötthet, syns min trötthet, min morgontrötthet. Tack, ja. Börja! När man smiter sin väg. Smiter? Jävla lågen. Ja, de ger sig iväg ibland. Det är vi som gör det. Förlåt om jag skrattar. Och nu ska vi... De behåller vi själva just nu över middagen. Ja, just det. Så kommer ni in när jag ska studera i bilen. Ja, efter den. Ja, du får råd förresten. Ja. Du kanske är alldeles för stor. Ja, det är möjligt. Är de i samma storlek som de här? Ja, de är nog lite mindre. Vad är det? Jag ska se. De här har vi då kartongerna som är bara ut. De är då väldigt tunga. Koffe. Koffe. Good night.
sälja bilen. Ja, ja. Ja, en spekulant här. Ja, ja, en låsen. Det är alltså årets modell. Jo, ja. Ja, ja. Och detta, det ingår ju i dekorationen så att säga. Ja, det är kul det. Det är ungefär som att det går i gamla liknande. Jo, det är många man får det intrycket av att det ser ut som en äldre bil. Det skulle kunna vara. Ja. Det är väldigt fint gjort det här, tycker jag. Det kan inte vara lätt. Nej, det tog tid. Jag fick ha med en vän Bengt till hjälp. Han är ju lite konstnär och sådär. Ja, ja. Ja, det är nog min moppe bara. Ja, då har vi filmat färdigt för idag. Det var ju inte så mycket, men det tog bra tid. Själva filmningen rörde sig nog om knappt. Vi ser resultatet till hösten när filmen har premiär. Okay.